Hi church. Hej församlingen. Am I again? Här är jag igen. I just want you to know that we are praying for each one of you. Jag vill bara att ni ska veta att vi ber för var och en av er. During these troubled times that we are living in. Under de här svåra tiderna vi lever i. I want to remind you that God is with you. Jag vill påminna dig om att Gud är med dig. His promise to us is that he would never leave us, would never forsake us. Han har lovat oss att aldrig lämna oss och aldrig överge oss. And I want to share a Bible verse with you today. Och jag skulle vilja dela en bibelvers med dig idag. From Psalms 34, verse 19. Från Psalm 34, vers 19. The Bible says that many are the afflictions of the righteous one. Det står att den rättfärdige måste lida mycket. But the Lord delivers him from all of them. Men Herren räddar honom ur allt. Whatever you're going through today. Vad du än går igenom idag. I can understand that is many of us are going through really hard times. Jag kan förstå att många av oss går igenom väldigt svåra tider. In different ways. På olika sätt. But the promise from God to us is that he will deliver us. Men Guds löfte till oss är att han kommer befria oss från allt. So I want you guys to take that to heart. Så jag vill uppmuntra dig att ta till dig det till hjärtat. Keep on praying for each other. Och fortsätt be för varandra. Keep reading his word. Fortsätt att läsa hans ord. And you will see how it will come through. Och så får du se hur du kommer kunna ta dig igenom. God bless you. Gud välsigna dig.